Nej, men det är så bra liksom. Vi har haft en riktigt bra säsong hela året och jag har skaffat mig mer rutin och utvecklas hela tiden i och med att det är ett väldigt bra lag man spelar för i en bra liga. Så att, nej, men det är så bra liksom. Vi leder ju danska ligan och spelar väldigt bra fotboll, så att, det är väldigt kul att spela ett sånt lag som spelar väldigt bra fotboll, så att, vi är väldigt starka och det är kul. Det fanns ju bud från Sverige också, men jag valde Danmark för att det är bättre fotboll i danska ligan och folk tror att det hade med pengar att göra, att det var mer betalt och det var det ju, men det hade absolut inte med det att göra. Nej, men jag åkte på en rätt jobbig skada som gör att jag inte har spelat på länge, men jag hoppas att jag kan vara med i alla fall i U21-EM i sommar i Tjeckien, för att det här kommer bli otroligt kul om jag kan vara med där, för att det är det första slutspelet jag någonsin spelar med Sverige på riktigt hög nivå, så att det skulle vara jävligt kul liksom. Nej, men alltså det är klart man vill ju vidare till någon annan liga än danska ligan. Det är inte jättekul att bo i Danmark liksom, men man får hoppas att man kan ta sig vidare till en lite större liga och kanske utvecklas ännu mer, men vi får se vad som händer liksom.